Hej allihopa och välkomna till den första videon av Charlie Batman och min... Ja, jag spelar Minecraft här. Men alltså, min kanal som... Aj, det där gjorde ont. Men min kanal som jag har som är min egen, den är engelsk om ni vill titta. Så jag kommer ha länk till min kanal i beskrivningen om ni vill prenumerera på mig. Och jag vet inte varför jag är här uppe i trädet, men vem bryr sig, för jag kommer att överleva, för jag är bra. Men så jag spelar jag spelar Minecraft i alla fall. Och det går inte så bra för att det laggar riktigt mycket. Jag kanske ska ändra på det. Så det där borde gå. Ja, nu funkar det. Hoppas jag. Undrar om det laggar för er. För jag tror det. Men. Jag har ingen skin som ni ser. För jag vet inte hur jag får det. Så berätta för mig hur jag får skins. För då är det nog det första jag någonsin gör. Ska jag bara leta upp ett bra ställe? Typ som där borta. Där på ön. Men. I alla fall. Flint. Ingen flint. Nu ska jag bara upp. Det är alltid bra till sand. Ja. Det där är ju typ superbra att hitta. 5 direkt. Herregud. Här ser det ut som ett bra ställe att göra ett hus. Jag ska bara... Kanske hugga sönder de här. Nej. Så där. Oj, skulle nog hugga här. Ja, det får vara en liten trappa upp till övervåningen där. Då. Men. Nu. Först gör man alltid så här. I alla fall jag gör alltid så här. Att. Så gör jag. Och. Så gör jag så. Så. Jag ska göra ett hus. Om ni undrar vad jag gör. Åh, så är jag slut på trä. Perfekt. Men det är i alla fall så att jag vet vart jag är. För här kommer det att sluta. Så kommer det gå upp här så kanske det går ut så. Så jag pelar och så. Men den här ska i alla fall vara där. Så där ska sängen vara. Men. Jag vet inte varför jag gjorde det. Men vem bryr sig? Sand. Jag har ingen användning för det. Men den här har jag användning för. Papper. Och jag minns inte hur jag gör socker. Socker. Okej. Okay. Jag tycker om det här. Sättet. Så jag gör sandsten. Nå. No.
Oj. Ja, jag kan ju göra dem där om jag bara har färg. Så det är ju nice. Men just nu kan jag inte göra något. Så. Det är synd att jag inte kan pausa mina videos än. Jag såg inte de här. Så där frön också, alltid bra. De där på röv... alla de där kommer ramla. Så... jag får inte ställa mig där uppe. Eller... ja, de har fixat som man kan. Bra. Färg. Nej, färg. Färg. Ja. Men dags att oj, jag är hungrig. Det märkte inte jag. Lag. Jag hoppas verkligen inte att det blir natt, för det här var inget bra ställe om man ska hitta får. Det hade jag förut och då fick jag så många bit som jag hade då. Byggde typ ett hus. Ska det så? Ja. Det där ser ju bara så knasigt ut. Ja, här har vi två flygor med trän. Jag längtar till... aj! Det var inte skönt. Färg, färg, färg. Jag kan göra mer färg. Woho! Joj! Det var ju bra. Hopp, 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 hopp. Det är alltid bra att leva på en ö, för där spånas det inte så många fiender. Så, spruce wood. Boop. Boop. Boop, gör jag. Och boop. Boop, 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 boop. Hälften av allt jag kan ha. Så där. Ska också hopp, hopp. Hopp. Hopp, hopp. Hopp. Så där. Nu har jag gjort utsidan av mitt hus. Nu ska jag göra en dörr. Så där, dörr. Kanske ska försöka den här då. Ska jag också ändra på baksidan. Det är alltid bra att ha. Tycker inte om lag. Nu ska jag göra så. Jag ska också göra så. Så gör jag den här. Klick. Och nu gör jag. Vart finns det då? Ja, ja. Jag vill nog ha svart. Och just det, jag behöver en crafting table för att kunna se det. Aha! Där kan jag.
Jaha, jag behöver en mer gravel. Det var ju tråkigt. Grus, grus, grus. Jag tror att det enda stället jag kan hitta grus på är här inne. Men jag är inte säker. Nej, och nu kan inte jag komma upp. Skoj! Jo, då kan jag faktiskt. Nice! Ja, så. Ja, såklart så blir det mörkt. Väggar behövs. Vart är zombie? Zombie. Vart? Inget svärd. Och det är inte bra. Så det där låter ju skitnära. Eftersom att jag har högre än allt annat. Vart är du? Skelett. Creeper. Stirr inte på mig sådär. Förresten, vad är den där zombien? Anna! Ja, då får jag väl bygga resten av ett hus gjort av sand. Ja, de kommer inte att komma upp här på ändå. Jo, det kommer de. Slut på sand. Nej. Kontroller. Jag behöver bara göra en sak. Ja. Där. Nå. Vad så? Nej.
Det där gick inte alls bra. Åh, jag kommer äta. Skit också. Halvvägs. Genom nattens skräck. Ja. Det här är ju väldigt tråkigt. Och läskigt att det kan komma en creeper när som helst bakom mig. Hur mycket liv har du? Det här är ju ganska tråkigt. Woohoo! Mat! Oätbar mat. Au. Här är jag säker. Ja, jag kommer nog göra nästa video på morgonen här. Så jag ser er i nästa video. Och jag kommer ha länk till min kanal som är på engelska, glöm inte det. Och så kommer jag också länka de andras kanaler. Som Mästlandet 7, Gota Ludde och Wilmer LOL. Så prenumerera på dem också. Och likea om ni tycker om. Men ni behöver inte. Och snälla, det här är ett roligt spel. Så hej då! Så behöver jag också göra så här för att kunna sluta spela in också. Så hej då!